Hej och välkomna till Moderna Museet. Idag så ska vi skapa som jordkonstnärer. Skapa som. Men först så måste vi veta lite grann om hur de arbetade, jordkonstnärerna. Land art, eller jordkonst som vi kan kalla det på svenska, är ett sätt att göra konst på som uppstod i USA på 1960-talet. Konstnärerna jobbade med landskapet och naturen. De byggde till exempel stora skulpturer, förändrade eller byggde om landskapet på ett poetiskt sätt. De ville komma bort från att man skulle sälja och köpa konst, att folk skulle kunna tjäna pengar på konst. Så de ville göra konst som inte var värdefull och som inte gick att sälja. Det finns ett land art-konstverk utanför Moderna Museet på Skeppsholmen. Det är en kulle med gräs som heter Louisa. Det är lite svårt att upptäcka. Konstnären som gjorde det hette Thomas Woodruff. Marlene Creeds är en konstnär som också sysslar med land art. Hon arbetar med sin egen närvaro på en plats. Till exempel med en hand fotograferad mot en trädstam. I ett annat verk har hon tagit stenar vid en strand och burit upp på toppen av ett berg. Men hon tycker att det är fint att visa hur människan kan vara närvarande och påverka landskapet på ett väldigt litet, fint sätt. Robert Smithson gjorde ett mycket känt landartverk som heter Spiral Jetty, som betyder ungefär spiralbryggan på svenska. Det är en enorm spiral i sjön Stora Saltsjön i Utah, USA. Han har antagligen valt spiralen för att spiralen är en grundform i naturen. Ibland täcks verket av vatten så att det inte syns så bra. Och ibland, när vattennivån är låg, syns verket tydligt. Spiralen är 460 meter lång och 4,6 meter bred. Så nu så ska vi först gå och samla lite material och sen måste vi leta upp en speciell plats. För det var också viktigt att för landart eller jordkonstnären att man hittar en plats som man tyckte den här vill jag vara, här vill jag göra min lilla installation eller mitt lilla konstverk. Nu plockar ni bara lite. Här kan man ju också plocka. En sån här liten sak kan man ta. Vi kan gå och ta kastanjeblad sen också. En sån här. Så man kan ju ta lite olika storlekar också. Nu har vi lite grejer att jobba med. Så, nu har jag valt en plats där jag vill göra mitt lilla konstverk på. Sop, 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 sop. Det är ju egentligen bara att börja. Så får man se vad det blir. För det blir ju som en liten målning kan man säga nästan. Olika. Så. Och nu när jag är klar, då måste jag ta en bild på det här så att det bevaras. Så att foto och film är väldigt viktig i landart, för att annars så finns det ju inte kvar kanske sen. Nu är det er tur att sätta igång. Ja, ska det bli kul? Ja, ska vi vara där? Ja, jag hämtar lite vita stenar som vi kan göra mönster med. Jag ska göra det så länge. Ja. Ska jag hjälpa dig? Ja. Den här kanske vi kan ha med. Ja! Bara vi nog ganska många pinnar. Men det här, det blir jättefint. Jag kan lägga dem runt, kan du göra stenar runt cirkeln. Där är det ganska fint. Ska vi ta en bild? Ja. Mm. Hur gjorde man då? Nu så kan alla ni där hemma göra det här själva. Sen blir vi jätteglada om ni vill tagga verkstaden Moderna Museet, så får vi också se allt det fina som ni kommer att göra. Kom ihåg att när du skapar hemma eller när du skapar överhuvudtaget så finns inget rätt eller fel, fult eller fint.
Du kan se det som ett experiment.